Vad kan du egentligen förvänta dig av en golflektion? Om du tar en lektion hos din lokala tränare, vad kan du förvänta dig och vad borde du förvänta dig? Och varför är den här frågan så mycket viktigare än vad man kanske tänker på? Vi kör igång. Jag gör just nu mitt 12:e år som golftränare. Jag har gett hundratals lektioner, 25 minuter, 50 minuter. Längre än så, heldagar. Jag har gett gruppträning, allt vad det nu är. Och den här frågan tycker jag är väldigt intressant. För jag får den av vissa elever. Jag får den av mina följare som funderar på att ta lektioner och funderar över vad de kan förvänta sig. Och jag tycker vi har en enorm disconnect här på något sätt. Våra förväntningar och våra förhoppningar är inte alltid rimliga. Precis som det inte är riktigt rimligt när vi står här ute och försöker skjuta på par fast vi har 25 i handicap. På samma sätt kan vi ibland ha lite orimliga förväntningar på en golflektion. Men jag ska också vilja vända det här till att vi som tränare har en enormt ansvar i allt det här. Låt mig förklara lite grann. Om du bokar en golflektion kan du tänka långsiktigt och kan tänka kortsiktigt. Det kortsiktiga är att okej, Max, jag har en driver, den fungerar inte. Jag behöver göra något åt drivern, hjälp mig. 25 minuter, jag kan hjälpa dig att förstå vad det är du behöver göra annorlunda. Men du behöver fortfarande investera jobbet i att helt enkelt göra den här förändringen. Och det kommer ta tid. Det går inte att prata nog mycket om hur mycket tid och repetition en sak kommer ta att träna in. Och vi måste acceptera och respektera att så är fallet. Det handlar inte om att informationen är dålig eller drillarna är dåliga. Du måste göra jobbet, punkt. Men den kortsiktiga lösningen är en 25 minuters lektion. Vi kanske stärker greppet, vi kanske försöker springa lite mer inifrån. Och det här är den delen som är, varför kallar jag den kortsiktig? Ja, men kort och gott för att vi kan göra det på en väldigt kort period. Och vi kan börja se resultat, men det kräver träning för att lägga ihop det och få med det ut på banan. Okej, Max, om det var det kortsiktiga, då måste det finnas det långsiktigt. Och ja, det gör det ju såklart. Det långsiktiga bygger mycket mer på att du och din tränare skapar en plan. Där du vet vad du vill nå. Att ni tillsammans analyserar och bygger en idé om hur den resan kommer att se ut. Och att ni är klara med vems ansvar som är vad. Alltså till exempel att återigen du som spelare måste göra jobbet. Och tränarens ansvar kanske är att bygga upp träningspass, lektioner och annat. Och här, varför jag tror att förväntningen och vad jag kan förvänta mig av en golflektion blir så knepigt att svara på. Är att golfare vill idag, jag tror vi som golftränare har skapat det här. Vi vill ha resultatet och vi tror att den kortsiktiga planen löser den långsiktiga planen. Men vi behöver inse att de två borde hållas isär. Det vill säga, vill du långsiktigt gå ifrån 25 i handicap till 15 eller 10. Då är inte det en lektion med driven, för det kommer inte vara nog mycket. Vi beskriver det enkelt, det är ett pussel. Om du spelar på 25 i handicap idag och du vill spela på 10, säger vi. Det är samma sport, men hur jag spelar, alla delar som går in i det, det är olika pusselbitar. Och det är ett annat pussel för en 10-handikappare mot en 25-handikappare. En tränare kan hjälpa dig på den vägen och lägga det pusslet som passar den nivån eller den nivå du vill och ska vara på. Men det krävs en hjälp. Du kan inte använda pusslet som du har på 25 i handicap för att nå 10. Det är där vi och jag och mina kollegor kommer in för att hjälpa dig. Men du behöver också ta en fundera på hur hela det pusslet ser ut. Inte bara den här pusselbiten som är driven eller puttning eller hjärnslag. Utan vi har ju hela pusslet att ta hänsyn till. Och där har vi den mer långsiktiga planen för golfare. Så faktum är att du kan förvänta dig väldigt, väldigt mycket av en lektion. Men jag tror också att förväntningsaspekten, då måste den gå åt båda håll. Du behöver också berätta för din tränare vad du förväntar dig. För om du bara bokar en lektion, hej, jag behöver hjälp. Då kommer jag använda mina erfarenheter och min bästa analys för att se, okej, hur kan jag hjälpa dig? Men frågan är givetvis, vad är det du verkligen vill ha? Och tillsammans ofta, som jag tillsammans med min elev kan komma fram till, okej, vad har du för förväntningar? Är de rimliga i förhållande till tiden vi har? Och hur lång tid kommer det här troligtvis att ta dig att utveckla? Då har vi kommit enormt långt för att hjälpa dig att bli en bättre golfare. Om du kommer till mig, att ja, men Max är duktig, han vet vad han gör. Han kommer lösa det här utan jag behöver säga någonting. Ja, jag kommer nog med stor sannolikhet kunna hjälpa dig att slå bollen lite bättre. Men vi kommer ha så mycket mer effektivitet om vi tillsammans kan göra den här resan redan från start. Och det är det jag tycker är viktigt att komma ihåg i de här förväntningarna. Att olika tränare kommer arbeta på olika sätt. Olika coacher kommer ha olika filosofier och allt sånt här. Men det är fortfarande människor som ska arbeta tillsammans för att hjälpas åt mot ett gemensamt mål, kan man ju säga. För jag vill ju, om du kommer till mig, att du börjar spela bättre golf och du vill börja spela bättre golf. Det är liksom en win-win lite grann. Men det kanske vanligaste av allt är att jag möter golfare som har helt overkliga förväntningar på sitt spel.
Och låt mig förklara varför. Det är inte alls orimliga förväntningar på sitt spel. Det är orimliga förväntningar på en lektionssituation. Alltså, om jag tar en lektion nu och har 25 i handikapp, då kommer jag kunna ta mig ner till 15. Vi har orimliga krav på vårt spel, vi har orimliga krav på lektionerna vi tar. Vi har orimliga krav på hur snabbt det ska gå att förändra. Så enkelt är det bara. Tiger Woods tog ungefär 18 månader, räknade Tiger Woods med att en swingförändring skulle ta. 6 månader för att lära sig det på ranchen, 6 månader för att lära sig det i träningsvarv ute på golfbanan och 6 månader för att sen ta det in i pro-am och lite mindre viktiga tävlingar innan han verkligen använder det på, i verkligheten under tävling. Och det är en av världens bästa golfare genom tiderna. Det innebär att vi också kan ge lite tid, hörni. Men du måste ju ha förväntningarna därefter också. Och dessutom har vi ju den här aspekten. Som jag vet att jag har pratat om många gånger tidigare eftersom den ligger mig nära mig hjärtat. Förväntningarna på resultat är också någonting annat än vad som faktiskt kommer hända och ske. Det vill säga, jag har träffat många golfare som vill chippa bättre. Och jag kan få dem att chippa bättre. De kan hålla med mig om att, åh, nu chippar jag bättre. Men de går ändå ut och skjuter exakt samma score ute på golfbanan. Och de mäter sin utveckling i bara score. Men som vanligt, det är så många delar som går in i det här med score. Jag tror jag ska slå den här bollen innan jag blir blöt. Och där har vi också en del i förväntningarna. Kommer du till en lektion med mig och säger, Mike, ska vi gå från 25 till 10? Då måste vi titta större än bara driven eller bara ett slag. Oj. Så i mina ögon har vi ett delat ansvar när det kommer till förväntningar på en lektion. Men förhoppningarna kan vara skyhöga. Förhoppningarna kan absolut vara att om jag tar en lektion och börjar slå driven bättre, då har jag potential, och det har du absolut att spela bättre golf. Men är det så att vi kanske skulle kunna anpassa våra förväntningar och ha kvar våra förhoppningar? Jag tycker det. Om vi tillsammans, tränare och elev, eller elev och tränare, kan skapa de rätta förväntningarna, vi kan ha en rimlig kravbild innan vi börjar, då blir den här resan så mycket lättare. Så vill du ta en lektion, och jag tycker du ska ta en lektion om du funderar på det, 110%. Men var proaktiv i den processen också. Prata om vad dina förväntningar är. Lita på tränaren. Tränaren är proffs på det han eller hon gör. 100%. Men ha en diskussion kring förväntningarna. För det kommer verkligen hjälpa oss på så många sätt. Att få ut så mycket som möjligt av den tiden. Och på så vis bli en bättre golfare. Och Max puttar bättre med sin wedge än sin putter just nu. Så förväntningar är jätteviktigt. Vad kan du ha för förväntningar? Ja. Bra fråga. Det riktiga är att du delar de förväntningarna med din tränare. Tror jag. För det är de gångerna jag har fått ut absolut mest med mina spelare som jag coachar. Jag tror det är många av mina kollegor som kommer att hålla med mig om det. Hörrni, det är viktigt att ha förväntningar. Tillsammans skapar vi dem för att göra dig till en bättre golfare. Och det är riktigt roligt.